Se pieksa. Birgitta? Pieksa. Plutt. Vad har man pieksa på fötterna när man åker skidor? Pieske. Vad sa du? Pieske. Pieske. Vad du då? Pieksa. En glasögon. En hjälm. Pieksa. Pieksa. Pieska. Pieksa. Piesta. Piesta. Skor. Pieksa. Ja, just det. Skor. Skidåkarskor. Pieksa. Vad sa hon? Pieksa. Piesta. Ja. Så jag skriver nu. Nej, du får skriva på papper.